Ja, jag har möjligheter att elda och jag har möjligheter att laga mat. Så jag har både värme och mat. Jag har ett stort skafferi med mycket mat. Jag har frys och kyl full med mat. Vatten hämtar jag i min egen brunn och sinar brunnen så får jag väl gå till skogen och hämta i en källa. För de vet jag var de finns. Totalförsvaret där hela samhället rustar för krig är nedlagt sedan 20 år tillbaka men ska nu byggas upp igen. Försvarsberedningen menar att Sverige måste klara en kris på egen hand i minst 3 månader och att invånarna ska ha mat och vatten hemma för minst en vecka. Jag tror att det är viktigt att man inte ska vara alarmistisk men se verkligheten. Vi måste höja vår tröskel, vi måste öka vår förmåga och då måste vi alla hjälpas åt. Vi som privatpersoner, det privata näringslivet, alla försvarets frivilligorganisationer men ytterst också staten i form av ett civilt och militärt försvar. Så vad är er uppmaning nu till invånarna i Sverige? Det är att både individuellt tänka igenom så att man kan klara sig en vecka om det skulle hända något. Men också gärna gå med i olika frivilliga försvarsorganisationer. Vi såg ju till exempel efter 7 april attentatet på Drottninggatan. Det finns en jättestor känsla hos svenska folket att vilja vara med. Försvarsberedningen vill nu lägga över 4 miljarder kronor på en återuppbyggnad av totalförsvaret genom att se över skyddsrum, skapa stora lager av förnödenheter och drivmedel, inrätta en ny myndighet för tillsyn och återigen dela in Sverige i civilförsvarsområden där landshövdingar ska bli civilbefälhavare. Men tidigast 2025 kan det nya totalförsvaret fungera. Vi har skövlat under lång tid och vi har gjort det väldigt effektivt. Och nu måste vi börja om från ruta 1. Det är kostsamt och det kommer ta lång tid. Enigheten i beredningen är stor men den skärpta formuleringen om att ett väpnat angrepp inte kan uteslutas har vållat strid. Vi anser att en sån här formulering skapar onödig oro. Det här blir en form av uppgradering av det säkerhetspolitiska läget där man ser att sannolikheten är större för ett väpnat angrepp och jag anser inte att det finns. Men Sonja Pedersen som själv är engagerad i civilförsvaret tycker att alla måste vara redo för en krissituation. Det är ju trots allt jag som har ansvar för mitt liv. Det ansvaret kan jag aldrig lägga över på någon annan om jag inte är dödssjuk exempelvis. Klarar du det en vecka? Alla gånger.